välkommen till ett nytt avsnitt. Där jag har köpt en ny bil. Det är en Jeep Wrangler. En härk. Nej, den är fin. Men idag ska vi faktiskt tvätta den här. En Huracan LP 610. Precis. Riktigt cool bil. Väldigt nice. Det är en kundbil. Den är väldigt fin. Jag har inte hittat några större skavanker. Den har bara gått väldigt lite i alla fall. Men den ska poleras, lackskyddas, det ska tas in utvändigt och allting. Det enda som jag har sett egentligen, det är ratten har mockan eller alcantaren har slitits lite grann, så det ska vi ta bort. Men det kommer bli kul. Vi börjar att tvätta den. Cats that pack heat in they belt and quick to clap, never giving in. If it wasn't for this and that, it'd be a better world that we living in. Ja, nu vet jag att ni är otroligt spända av förväntan och få höra om Jeepen. Det är alltså en 2012 3,6 liters V6. Jag skulle inte köpa en sån här. Jag skulle köpa en Tesla, en Model S hade jag bestämt mig för. Och sen så kom den här ut till salu och jag var lite svag för de här. Så nu blir det att jag ska köra den här ett tag, sätta på några extra ljus, typ kitta upp den lite grann som vinterbil, och sen blir det en Tesla. Men den här då, den här Vesten, den har alltså 640 hästar, har den inte alls, den har 610 hästar. Den heter LP 610 av den anledningen. Och det här är alltså 2017. Den är i mycket fint skick. Jag har som sagt, det enda jag hittat nu första anblicken, det är något litet stenskott och sen så är det lite smuts på mockaratten som vi ska ta bort. Men sen så ska det som sagt poleras, läggas base coat, top coat, wheel coat. Och sen kanske eventuellt köra lite trim coat i motorrummet. Och sen ska den tas invändigt. Men jag tror att vi börjar nu, vi fokuserar på en tvätt. Det är egentligen ingen större skillnad på hur man tvättar den här som hur man tvättar den där. Det är samma material, det är lack och det är plast och metall. Så vi kommer börja lägga degreaser, fälgar, lite upp till dörrhandtagen och bak. Där det finns asfalt. Nu är den här inte speciellt smutsig, så jag kommer inte liksom behöver inte lägga på jättemycket eftersom att den är nyligen tvättad. Nu har det varit pissväder så att den blir ju skitig så fort du kör ut den så att säga. När man tvättar bilen så är det aldrig fel att ha handskar på sig. Vi har väldigt bra tjocka nitrilhandskar som tål kemikalier och lösningsmedel väldigt bra. Så det kan jag varmt rekommendera er som är rädda om era händer. Som jag sa, det är alltså inte så stor skillnad på en Lamborghini och en vanlig traditionell bil. På den här är det inte så mycket asfalt, men vi lägger här under dörren i alla fall för att slippa riskera någonting. Då, när degreaser har fått verka, så lägger vi autoclean plus vax. Det här är ganska svagt blandat, kanske 2%. Och som sagt, nu är det kolfiberbromsar på den här, så lägg inte allt kem direkt på skivorna, utan, och speciellt inte om de är varm. Men du behöver inte heller vara livrädd. I'm about to show you what this black power is. It's the red, black and green on the wrist. How I live in the cold world where we bust off the black llamas every winter, where we lose more sun than black mamas. If hip-hop got seasons, right now it's spring. Life went, everybody selling death, kiss the ring. Yeah, you know how it go. People change colors like autumn. Kids learn through experience. Fuck what a teacher taught them. Puff for relief from boredom. Rough will at least according to parents who paid enough attention to at least ignore them. Blowing the mics, throwing up signs for help, nigga, you confusing it with crime. The
winners write the history books. Och ska man vara riktigt noga när man kör en sån här förtvätt då är det schysst mjuk pensel. Det kan man dra lite grann. Det kan vara polermedelsrester eller det kan vara liksom flugor som har slagit fast här eller någonting. Det kan man ta försiktigt bara runt emblem så här. Ta men vid de här sensorerna mot lister så här som man verkligen kommer åt. Galler. Och sen så ska vi ta färgen också och där kör vi nog Wheel Woolies. Vi kör Fallout och sen så kör vi Wheel Woolies. Men det kan vara ganska svårt att få med exakt allting om man bara spolar. Även om det blir nästan rent så skadar det inte om man ska vara väldigt noga och köra extra med en pensel. Och då får man ju såklart se till att det inte är grus och grejer emellan. Ja, nu har vi alltså kört varvet runt och snicksnackat en massa så att vi ska spola av nu lite snabbt. Så jag spolar bara nerifrån upp. Looking for a good time, sipping on the stars while we laying under sunlight. Tan skin and light eyes, oh my, she's so damn fine. Kissing on her neck, we be running from the nighttime. Nu har vi alltså spolat av AutoClean och då tänkte vi knappast någon större risk eftersom att vi har kolfiberbromsar, vilket betyder att det inte blir några metallpartiklar från dem. Jag tror inte att det är så mycket, men vi kan testa i alla fall. Så jag kör på hjul, alltså på fälgarna och oken. Och inte direkt på skivorna då. Och sen så kör jag lite grann på karossen. Får vi se om det kommer fram någon form av metall. Och så kör vi då pensel. Man kan vänta ett tag innan man börjar bearbeta. Men det man då ska tänka på, bara för att jag kör en pensel nu så innebär det inte att det är helt 100% riskfritt för alla alltid att köra med en pensel. Utan man måste ha lite fingertoppskänsla. Finns det grus på färgen så ska man ju försöka spola bort absolut så mycket som möjligt innan du använder en pensel till exempel. Och då kan man ta här där det är svårt att spola och där det kan ha slagit fast. Så nu är det ytterst lite smuts på den här, men man tar så kommer vi göra en polering också på de här färgerna sen. Åtminstone ytter på utsidan. Det här är ju inga däck som har gått i någon form av lervälling i någon större utsträckning. Så de är inte så skitiga. Eller de är inte så skitiga rättare sagt. Men jag kör av dem i alla fall med en borste så här. Och då ser man ju till att man håller man skrubbar inte över utan man skrubbar på däcket. Och så skrubbar man på färgen med två olika borstar eller penslar. Så. Det ser inte ut som att det är någon flygrost alls på den här. Och jag har känt lite grann försiktigt också. Det är inga prickar eller ojämnheter. Så vi behöver inte köra lera på den här bilen heller. Utan nu när vi har tvättat den så noga så kommer det bara vara att sätta igång och polera direkt efter. Bara för att vara säker så lägger vi nu Fallout över hela bilen. Det kommer också ta bort eventuella kalkfläckar och sånt på rutorna. Så det är bara att köra på. If I could walk on water, I'd still drown in you. And
if I could talk to my father, I know we'd be proud of the blessing they grew from the ground up. I found love in the city of fallen angels. Just look at how far we came now. This is what we always aim for. Inte på något. Varför kaffe? Katastrof. Det där planet, Stefan, det är inte från 30-talet. Ja, vi kan inte ha en JAS. Vi måste ha ett gammalt, men annars så var det väl ganska okej. Alltså. Ja, nej men byt ut det där planet mot ett Spitfire typ eller något sånt där, då blir det jättebra. Den där vloggen kommer de ha sett innan den här. Ja, så är det. Så är det. Ja, just det, precis. Det är nu vi spelar in till det här. Om man är väldigt långsam eller som oss håller på och pratar en massa samtidigt som man tvättar bilen, så kan man bara köra så här. Fukta på över bilen, inte spola bort utan bara att du tillsätter lite fukt så att det inte torkar. Så slipper du stressa ihjäl det. Nu är det inte så farligt, nu är det fuktigt och kallt och eländigt överallt, men på sommaren när det är väldigt mycket luftväxling och varmt, då kan det torka väldigt fort, så kan man fukta på ibland. Nu har vi alltså kommit vidare till tvättsteget, vi har fyllt upp hinken lite grann med vatten. Som ni ser så är det en hink, vi kör inte 2 hinksmetoden för att den här bilen är så väldigt väl rengjord och avspolad nu innan vi schamponerar. Så det är av erfarenhet ingen större risk att tvätta den med en ny fin svamp eller handske. Vi häver i lite schampo i hinken. Så. Och sen tar vi högtryckstvätten. Behöver inte spola här uppifrån utan vi stoppar ner munstycket i. Och sen så trycker vi på spolavtryckarknappen. Det här är ju inget speciellt högskummande shampoo egentligen, men det smörjer väldigt bra och det rengör bra. Det har inga keramiska egenskaper så att du får en sån här direkt hydrofobisk yta, men du får en viss avrinning av den. Och sen samma gäller ju här som vi pratade om penseln tidigare, att återigen, när man använder en hink, en svamp, ta en ny svamp om ni inte är väldigt duktiga att titta och se så att det inte finns någon smuts i. Kolla vad ni håller på med. Det är inte bara att liksom dra fram och tillbaka utan titta vad ni håller på med. Och dra längst med, för repor som är så är lättare liksom att få bort och bryts mindre i ljuset än om ni gör så här. Så vad heter det? Skulle det mot förmodan komma en repa så är det bra. Och så är det bra att ha ljummet vatten också. Det glömde jag säga. Det är inget måste. Det är väl mer en smaksak kanske. Och sen när man tvättar så, till skillnad från när du avfettar, så man lägger man på avfettning nerifrån och upp, så brukar jag tvätta uppifrån och ner. Inte någon, det är inget liksom superviktig regel där, men nu var där motorrummet rent, det var lite damm i det. Sen har vi spolat in en massa skum och så vidare. Så, men när du tvättar, jag tycker inte om att tvätta jättedyra motorrum. Men när man gör det, så om man spolar så här, man står på behörigt avstånd och det är som en vattendimma bara. Gör det, spola bort allt, det lösa smutset och sen så startar bilen och låt den gå hyfsat varmt, så är det liksom inga problem. Varför låg det skum i? Ja, men du har ju de här gärdarna som
Nej, men varför? De här vet inte varför. Ja, nej men just det. Vi passade på och la på film på bilen också till en separat reklamfilm, typ instruktionsfilm. Men nu har vi alltså tvättat bilen klart. Så nu kör vi ut den här. Det kan jag faktiskt... Jag kan lägga in den här lite. Jag vet inte om det går att starta med motorhuven öppen, men det tror jag nästan. Den här motorhuven väger väldigt mycket mindre än Gallardo vi har tagit. Och så nu kan man ju låta motorn gå eftersom att vi har varit och spolat lite grann där. Så det är nice att man skakar av sig på fötterna lite grann. Så. Ja, då kör vi. Alltså det är som vanligt lite så här blandade känslor kring såna här bilar. De är ju fantastiska, men det är också speciellt när man bor i Östersund så man måste ner och serva dem i typ närmsta Stockholm. Vilket gör att bara det blir ett projekt liksom. Och det är inte bara det. Det saknas ju typ 2 miljoner eller någonting sånt där. Men när jag såg den här första gången i stan så långt, lite i ögonvrån så direkt så uppfattade man att oj, vad är det här för någonting? Det här är ingen vanlig bil. Vi är inte så bortskämda i Östersund. Det här är den enda, jag tror att det är den enda Lambon faktiskt i Östersund just nu. Jajamän. Men det är en riktig ynnest att få torka den här bilen. Nu tror jag att vi ska avrunda här. Det här har tagit alldeles för lång tid. Den här tvätten har tagit alltså hela dagen att spela in. Med en kort eller lång hamburgerpaus. Men ändå. Så jag tror att vi delar upp den här, sen så fortsätter vi imorgon och polerar. Det kanske vi kan göra en jämförelsevideo med Huracan versus Isuzu. Det är alltid kul. Kanske 0-100. 0-100. Drag race. Drag race kan vi köra, man kan köra mycket jämförelser man kan göra. Om ni alltså vill se en till episod så måste ni gå in och subscriba. Alltså följ oss gilla oss och följ oss på YouTube och andra sociala medier. Annars kommer vi inte släppa del 2. Så vi kommer kontrollera det i våra flöden. Så se till att gå in nu och följ oss. Så får ni se en del 2. Det kommer bli sjukt nice. Tack för idag. Ha en trevlig helg. Peace out.